Samlas i Sverige för att sen åka hit till Lettland de dagarna tillsammans. Ja, men ändå pratar vi VM. Alltså det var ditt första VM, visst är det så. Vad är dina upplevelser kring hela turneringen, allt omkring? Alltså var det någonting som stack ut jämfört med vad du hade förväntat dig? Du har ju varit med på flera andra turneringar med landslaget. Men rent mästerskapsmässigt så hyfsat likt EM, så den stora skillnaden var väl att vi reste så pass mycket redan från början och inte var på samma hotell under gruppspelet, vilket var kul till en början. Det var häftigt att få se nya platser var tredje, var fjärde dag. Sen efter 5-6 flygturer och hotellbyten så blev det väl lite segt, men det var väl en rolig upplevelse att man fick se så pass mycket under mästerskapet. Ja, vad fick vi? Vi fick, hur många hotell räknade vi? Nio, men det var inklusive Queen Camp. Ja, men det är sjukt på typ mindre än typ 6 veckor. Så det blev lite mycket. Ja, det är mycket. Man blir bra på att packa väskan. Eller inte packa upp. Inte packa upp. Det var bara så här. Ja. Nej, men det känns verkligen som att vi har en del att snacka om. Alltså det är ofta man tittar tillbaka och alltså en otrolig gemenskap kring det vi fick på med. Du då, Elin, har du något som sticker ut texten? Nej, men jag tyckte allting var väldigt häftigt. Om man jämför med det vi är med året på sist så var det väldigt stor skillnad med intresset. Och
Det var jättestora matcher för att spela och ja, men intresset sen kom hem, alltså Götaplatsen ligger alltid och var så fint. Mm. När man insåg och sen även veckorna efter hemma i Göteborg när man märker hur många som verkligen har tittat på det. Ja, men det är jag lite nyfiken på, för att du spelar i Göteborg, alltså märker du av Götaplatsen? Är det någon som snackar man extra mycket om Götaplatsen i Göteborg? Eller? Jag vet inte vad du menar, men det är många som sagt att de var där. Ja. Men det är även många andra som har sagt det. Alltså inte av Göteborg som har sagt det, men det var helt enkelt Götaplatsen. Alltså inte där, så var det inte. Men nej, nej, det är nog mer att alla vet att de har tittat. Ja, för det allmänna intresset måste... Det har ju känts sjukt. Allt från att ens mamma sitter och tittar på sådana här random matcher och sånt där. Ja, det var häftigt. Har ni känt, vi var inne lite på den frågan, har ni känt någon, vad har VM betytt för er personligen? Alltså har ni känt det här ökade intresset i form av Instagram som du jobbar mycket med? Eller hur har det ökat? Lika stort som intresset? Ja, absolut. Jag hade, om man ska säga till följarantal till exempel, det kanske är sant, yeah. Så hade jag tror jag hade 17 500 innan VM. Och nu är uppe på 54. Det så det är rätt så stor ökning faktiskt. Ja. Och det var nästan allt kommande med. Och ja. Även nu efter. Men sen var många fler som skriver till en. Mycket mer förfrågningar nu, det märker vi ni också. Alltså att folk vill ha videos och de vill ha autografer. Jag försöker ändå bidra mycket jag kan, alltså, och svara folk. Jag tror att vi måste också utnyttja nu att vi är populära och kan ge oss. Du Emma, har du märkt någon skillnad? Ja, min börjar ju inte riktigt så. Men jag hade väl ändå som mål under VM att komma över 10 000. Så här, ganska stor grej för mig. Så jag lovar väl på. Ja, exakt. Det är ganska mäktigt. Jag lovar väl på 8-9 000 innan tror jag. Då kan man swipe. Ja, exakt. Det här kan det egentligen. Ja, just det. Så under VM så kom jag väl upp till 17,3. Wow. Så procentuellt så blev det ju extremt mycket. Ja, det är så. Så den här 10 000 gränsen spräcktes. Det gick snabbt att spräcka. Ja, det gjorde jag. Jag trodde inte. Det satt och följde det. Nej, så det var kanske inte lågt mål. Men jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Alltså, men jag hade som mål att ha 20 000. Och då hade jag 17,5 innan. Så man vet inte. Man tänker att 20 är ju kul. Ja, men jag hade ju låst. Men hur har ni utnyttjat den här hypen? Alltså vem har ni utnyttjat den på något annat sätt i Chelsea? Alltså vi har ju egentligen inte, ska säga att vi har inte hunnit dra igång, men vi har ju bara kört försäsong hit. Så vi har varit iväg mycket i Frankrike, Israel, så att vi har inte hunnit landa riktigt som lag. Så att det är klart att vi har gjort intervjuer hit och dit, men jag tror att det kommer komma mer när väl serien drar igång. Alltså, det känns som att jag kom från massa frågor här, men när man kom hem så var man ju rätt sliten. Alltså, och många snackar om den här VM-bubblan eller mästerskapsbubblan. Jag själv, för det är min första mästerskap, så jag fattar inte den alls. Men jag fattar den efter, jag kom hem. Om ni, vi har alla fått svar på den här frågan, men om ni får förklara VM-bubblan. Alltså, och vad är den och det här kommer ut? Mm. Att vara i, alltså, det är jättestort förklart. Ja, men det är som att man, vi vet att det är stort hemma, men ändå så skärmar man av det på något sätt. För att vi är så fokuserade på att vi ska spela matcherna och vi ska göra vårt. Och sen när man kommer hem så tror jag, eller kroppen är så inställd på att det är tajta matcher, det är träningar, det är högt tempo hela tiden. Man är ju trött på under mästerskapet, men det är som att hjärnan ändå går. Eller kroppen bara gör. Och sen kommer man hem och... Ja, jag åkte ju på kristallsjukan, det var ju mycket. Nej, men alltså jag tror att kroppen... Ja, men det
liksom checkade ut lite. Kom med. Och ja, man kan inte tänka på det, man vill ju inte skriva. Jag tror att det är omedvetet. Man hade väl så mycket adrenalin under de veckorna som man var tillsammans. Och man hade inte den där tiden att slappna av. För även om det var en ledig dag så kanske vi reste eller gjorde något annat. Men det blir ju effekten när man slappnar av, att man kan bli sjuk eller vad som helst. Det har inte visat bra riktigt, vi hade ju sex dagar eller så. Ja, det, alltså, man underskattar hur mycket energi det tar att faktiskt vara iväg. Alltså, det är inte bara matcher, det är allt runt omkring. Det är resa, det är media. Ja, men det är att ha folk runt omkring sig hela tiden, det är man inte heller van vid. Alltså, pressen också. Ja, alltså det är mycket. Mycket som påverkar egentligen som man inte tänker på. Och sen när man väl är inne, så jag kan ju vara, jag tror vi alla känner att vi hade väldigt roligt tillsammans, så man känner inte av det här. Men när man kom hem sen så small det ju till, alltså jag hade ju lite det mer ledigt än han. Men alltså jag kände mig alltså verkligen trött. Alltså mentalt var det som att man var. Och så skulle man börja laga mat och spela sängen. Vi hade ju toppmär. Vi hade ju inte gjort någonting. Kom man hem bara, ska jag laga mat? Exakt. Det är du, hon lagar mat. Jag tror jag överkokar inte. Nej, men seriöst, hon bara... Glömde av att inte gått. Nej, man blir bortskämd. Ja, men alltså, jag antar att nästan alla våra följare vet om att Elin är väldigt duktig med inredning. Hon har också ett inredningskonto på Instagram. Så jag bara tänkte såhär, och din man Filip var ju också nere. Hur överlevde typ blommor, trädgård och sådär? Har jag sagt att överlevde? Gjorde du det? Nej, Filip har faktiskt varit jätteduktig när han var hemma. Och ta hand om gärna, det ska han ha. Cred. Men han var ju som sagt nere i Frankrike mycket, och då har vi snälla grannar som har tagit hand om huset och blommorna och katten. Han ska också ha cred faktiskt, för han har ensam mycket i sånt. Grannen. De ska också ha lite cred på toppen till hand om vårt hus. Nej, så att det är tack vare våra grannar faktiskt att blommorna, vissa blommor har det. Vissa vet du inte. Vad är det där, Jonna? Är det någon som vattnar dina blommor eller kör med plast i lagom? Nej, men jag hade faktiskt en sån här plastbubbla med ett litet rör som man har. Så att den känner att den dricker i röret när den blir torr. Ja, det är lite som vevbubbla. Ja, precis. En vevbubbla fast hemma. Men sen hade jag ju också Anita Sante bor ovanför mig. Så att jag hade lite kontakt med henne och hon gick in ett par gånger i lägenheten bara för att checka av. Så att det inte var någonting med kyl och frys eller blommorna och så posten. Så att det är bra att snälla grannar. Cred. Mycket cred. Alla vi har spelat med oss om. Ja, det är bra. Mixi? Ja, får du titta här. Se till att de ser ett avsnitt också. Alltså annars, alltså vad kan ni, okej, välj ut bästa minne, om man får välja ett, roligaste minne av folk som har varit med på VM, eller under VM, förläger och efterläger. Jag sa ju det, jag kommer knappt ihåg vad som hände. Bästa minne. Slutsignalen, England match. Jag tar det då. Jag har redan sagt allt. Jag säger... jag tror Hedvigs ringning, alltså. Det var speciellt. Ja, så det var, jag kände också. Bara... yes! Att jag bara, nu tar vi det. Ja, men det var liksom... bara, nej, men vi tar det. Roligast. Alltså man insåg inte hur stort det skulle vara. Det var mer det att det blev som en chock liksom. Oh shit.
när vi åkte förbi den folkhögskolan, ja. Den lilla gluggen man hade där. Då, det var ju helt sjukt. Ja. Och de sprang ut av bussen liksom, och skulle till Götapassen. Ja. Finns det så mycket folk? Nej, alltså det, då fattade man verkligen att det hade varit så stort. Ja. Och folk hade alltså, bara... Ja, men det är roligt. Men det var roligt. Nej, jag började fundera på vad vi hittade på för roligt. Mm. Men ni, under OS, de här flygplanen, jazzplan, heter det så? Ja. Det har ni upplevt till. Ja, men det var ju jättekul. Ja, det är ju mäktigt. Alltså, det är inte... Nej, men jag som är roligast kanske. Nej. Jag sitter och flög lite nej, det är ju... Eller stod så här på flygplanet. Bort! Alla andra. Nej, men Götaplatsen, den blir ju rankad väldigt högt. Men vi instämmer nog, eller? Ja, det går inte att beskriva hur kul det var. Alltså, ja, det var sjukt. Men vi får ju skynda på den här processen, för nu har vi mycket frågor som sagt. Oj. Så att vi kanske ska börja med den då. Ja, men vi tar en kort paus, eller vi avbryter detta avsnittet och nästa avsnitt kommer handla om tittarfrågor. Ja. Mm.